I dare you to climb over that rope. Like a gremlin, right? Yes. Yeah. Första dagen på vandringen. Hur känns det? Lite svårt. Nej. Easy peasy. Vad är det för jävla tantig led? Som vi sa. Det är inte ens jobbigt, va? Det är inte ens upp. Började någon gång vid 7, tror jag. Jobbet som fan.